över om 25 minuter. Nu Ekots lördagsintervju. Idag direkt från Socialdemokraternas partikongress i Malmö, där ungdomsförbundets ordförande Anna Sjödin intervjuas av Pontus Mattsson. Välkommen till Ekots lördagsintervju, Anna Sjödin. Tack så mycket. Du är sedan i somras ordförande i det socialdemokratiska ungdomsförbundet SSU. Hur många medlemmar har SSU? Ja, vi håller just nu på att jobba med våra medlemssystem, men efter kongressen så har vi minskat med ungefär 8000 medlemmar, så att idag är det väl 19 000 ungefär. Det var 29 000 för ett år sedan ungefär, kunde man läsa. Mm. Hur skulle du beskriva bakgrunden till vårens avslöjande om upplåsta medlemssiffror? Ja, vi har haft problem inom SSU som har handlat framförallt om brister i rutiner och svårigheter att se exempelvis vad medlemmar kan betala pengar till olika nivåer. Och det har gjort att det har varit väldigt svårt att kontrollera vilka som är medlemmar och inte. Man kan också koppla ihop det med problem som vi har haft, andra problem som vi har haft i organisationen, som handlar om konflikter och som har handlat om att vi har bråkat med varandra. Men vi har ju försökt att ta ansvar för det här. Det har ju varit en jobbig period för SSU, och vi har försökt att hantera det på det sätt som vi tycker är rimligt och bra. Dels genom att frysa de här pengarna som vi får från Ungdomsstyrelsen, men också genom att förändra medlemssystemet så att vi bara kommer att ha en nivå. Det innebär ju vi kommer att ha ett centralt system som innebär att det blir väldigt transparent. Hur har det samverkat, det här brister i rutiner plus interna konflikter? Ja, men det handlar ju framförallt om att vi, alla de medlemmar vi har är ju människor som faktiskt har gått med i SSU. Allting annat är ju lögner, men däremot så har vi haft problem med att de kanske inte har skrivits ut i den takt som borde ha gjorts. För när man inte betalar sin avgift, då ska man inte heller finnas i ett register. Och det är väl de problemen vi har haft. Men det har ju varit viktigt för organisationen att ha mycket medlemmar när man till exempel åker till en kongress, så är det ju. Men det finns ju gott om folk i tidningarna som har berättat om hur de har värvats utan att de egentligen har vetat om att de har blivit medlemmar i SSU. De har skrivit på en lista mot svält till exempel, och så har de då hamnat i SSU. Hur förklarar du det? Ja, för det är ju inte så, är det ju att man som jag sa, när man går med i SSU så har man skrivit på med sitt eget namn och sitt personnummer, annars blir man inte medlem. Och då är det väl bara att beklaga om det är så att man inte läser igenom de papper som man skriver på. Så det är något missförstånd som har uppstått där? Ja, det handlar väl i så fall om att man inte har, som jag sa, kollat vad det är för någonting. Du var själv kassör och ordförande i SSU i Västerbotten för ett par år sedan, när ni bland annat redovisade åtskilliga 1000 kronor mindre intäkter från medlemmar än vad ni sen betalade vidare till förbundet. Det vill säga ni blåste upp medlemssiffrorna, kan man säga. Hur kunde du acceptera det här? Vi jobbade väldigt mycket när jag kom in som kassör just med det här, hur förbättrar vi rutinerna, för att det är ju det som har varit problematiskt, och det har varit i Västerbotten på samma sätt som det har varit i övriga SSU. Det är liksom ingen som är bättre eller sämre än någon annan. Men vi jobbade mycket då med att till exempel ringa runt till de medlemmar som fanns i registren för att kolla om de ville vara med eller inte. Och det är ju någonting som vi ständigt måste göra. Även om vi gör den här förändringen nu i hela organisationen, så kommer ju inte det att innebära att vi är färdiga. Utan vi kommer att måste fortsätta jobba med att göra förbättringar hela tiden. Men jag tror ju efter det här så kommer vi att vara en starkare organisation än vad vi var innan. Och vi kommer att ha betydligt bättre koll än vad många andra har, tror jag. Hur ser du själv på ditt ansvar då för den här tiden i Västerbotten? Ja, men jag tycker att det ansvar man har i en organisation är ju att försöka utveckla och försöka göra förbättringar om man ser att det finns problem, och det gjorde vi. Och jag tror inte att det finns liksom ingen person i organisationen som har ett ansvar, utan det har vi gemensamt över att vi har haft problem. Och det tycker jag känns bra också, att i det här läget att alla är beredda att vara med och ta ett ansvar för att förbättra. Det finns förslag om att man skulle ha någon sorts oberoende kommission som skulle granska alla politiska ungdomsförbund flera år tillbaka i tiden för att på något sätt rensa bordet. Det är inte som sagt bara SSU det har varit de här problemen. Hur skulle du se på en sån kommission? Jag vet inte, jag har inte funderat så mycket över det. Jag tror att det är väl bra om man har den här diskussionen. Det är väl viktigt att människor vet om vad som händer på något sätt. Och det leder ju till i förlängningen att organisationer tvingas att förbättra sig. Sen vet inte jag om det ska göras genom en kommission. Men jag tror att de här diskussionerna som har varit leder till förbättringar.
Det här i våras ledde också till att flera polisutredningar nu pågår mot olika SSU-distrikt. Hur påverkar det? Det är klart att det är framförallt det som har varit jobbigt, att det är väldigt många lokala SSU-are, alltså ungdomar som går med för att man vill hålla på med politik och verksamhet där man är 14, 15, 16 år som har drabbats av det här. Och det är självklart så att det är väldigt jobbigt att behöva hantera exempelvis en polisutredning. Men samtidigt är det ju bra att vi får reda ut vad har vi gjort fel eller inte. Och är det så att vi har gjort fel, då ska vi naturligtvis ta ansvar för det och betala tillbaka pengar om det är det handlar om. Men jag tycker att det man måste se i det här, att det är väldigt många unga människor som engagerar sig ideellt och de gör det därför att de drivs av en vilja att förändra, och man hamnar i någonting som har varit väldigt tufft. Åsa Petersen, som är i din ålder, hon är ledarskribent på Aftonbladet och skriver så här i er egen tidning Frihets senaste nummer: min egen tid i SSU lärde mig allt om hur falanger skapar varandra och skapar avstånd. Man förhärligar sitt eget gäng och försöker förgöra det andra. Man snackar skit och ljuger och hemlighåller. Man väljer bort en massa människor som man skulle haft sjukt kul med bara för att de tillhör de andra. Till slut vet man inte varför man väljer bort dem. Man vet bara att man måste välja för att inte hamna mitt emellan och försvinna. Tankar på SSU kan fortfarande många år efteråt göra ont i mig. Hur många fina människor har jag missat bara för att de kom från fel sida? Skriver alltså Åsa Petersen, ledarskribent på Aftonbladet. Hur tycker du den här beskrivningen stämmer överens med dina egna erfarenheter? Jag tycker att den är ganska bra. Jag tycker att vi har, både utifrån har det funnits ett väldigt stort intresse av att stämpla människor. Antingen när man höger eller vänster, men det har också funnits internt ett sånt intresse. Och det har ju gjort att när man kommer första gången på sitt första SSU-klubbsmöte så får man en stämpel i pannan. Antingen är man höger eller vänster, och det är inte beroende av vad man tycker, utan det beror mer på var man bor någonstans, var någonstans klubben befinner sig. Och det är klart att det begränsar oss. Vi har ju en politisk bredd i organisationen, men jag tror inte att det är någonting som vi ska vara rädd för. Vi behöver ta de diskussionerna, och det tycker jag vi kunde göra väldigt bra på den här kongressen vi hade sist, där det var ett mer, för att det handlar ju om hur man diskuterar med varandra, det är framförallt med vilken respekt man diskuterar och debatterar. Och det tror jag är väl det viktigaste vi lär oss och som vi jobbar med. Att man kan inte fortsätta att prata hela tiden om varandra. Vi måste börja prata med varandra. Tycker man någonting så får man ju tala om det då, om man tycker att någonting är felaktigt exempelvis. Men det är klart att det begränsar oss. Det har det gjort. Hur har den här kulturen kunnat utvecklas och frodas? Men det föder ju sig själv på något sätt. När man, ja, men varje ny generation SSU-are som kommer in får lära sig. Det första man får lära sig, det är vilka som är bra och vilka som är dåliga SSU-are. Och så fortsätter det där om och om igen. Och det, många har ju, precis som Åsa exempelvis skriver, ganska, ja, men det är starka känslor liksom. Och det är ju klart att det gör att det blir väldigt jobbigt. Därför att man skapar bilder av varandra som inte stämmer så särskilt ofta överens med verkligheten, utan som kanske mer är påhittade och som finns för att skada varandra. Men jag upplever som sagt att vi faktiskt har tagit både ett och två kliv framåt vad gäller det. Därför att det är en helt annan känsla i organisationen idag. En helt annan stämning där människor är väldigt glada över att just nu får vi göra det vi vill göra. Vi pratar politik, vi driver frågor, vi har en fantastisk verksamhet, vilket vi alltid haft. Det glömmer man ju lätt bort när man pratar om det här. Att hela tiden har ju SSU varit en organisation som är starkare än alla andra politiska ungdomsförbund. Med fler medlemmar, mer verksamhet. Vi finns överallt i landet. Och det ska vi ju fortsätta att jobba med naturligtvis. Det har alltså handlat om en höger- och en vänstersida, där du har kommit från högersidan. Det kanske har upphört nu, om jag får tro dig här. Men hur skulle du beskriva de politiska motsättningarna mellan det här då, höger och vänster? Ja, men det finns ju skillnader exempelvis i hur man ser på privat och offentligt, hur mycket som ska finnas var. Och jag tror att det finns, som jag sa, det finns en ganska stor politisk bredd, men det finns också många, många frågor där vi är mycket närmare varandra än vad man kanske tror. Därför att man tvingas välja. När man kommer in i SSU så måste man välja antingen den ena sidan eller den andra. Och den här vägen på något sätt, som kanske är en väg emellan, den har ingen kunnat valt. Och det gör att, ja, men till exempel idag när jag och Mattias sitter och jobbar tillsammans, så har vi Mattias ju inga problem. Mattias som är förbundssekreterare och som då kom från vänstersidan. Ja, precis. Så är det ju inte så att vi är särskilt långt ifrån varandra på något sätt. Det funkar väldigt bra. Så att det är väl lite både och det där.
Nu på Socialdemokraternas kongress här så har SSU valt att driva frågan om kvoterad föräldraförsäkring. Det ska vara lika mycket till mamman och till pappan. Varför? Därför att det är en av vår tids viktigaste jämställdhetsfrågor, tycker jag. Den situation vi har idag där kvinnor, det är ju kvinnor som tar ut ungefär 85% av tiden, och det leder till att man får lägre löner, det leder till att man utför den större delen av det obetalda hemarbetet, och det leder också till att man genererar varje ny generation som föds. Får ju växa upp i det att det är mamman som står vid spisen och barnen får inte tillgång till båda sina föräldrar. Och det här gör att alltså förväntansbilden på kvinnor är att man kommer att vara borta mycket från sitt jobb, och det gör att man får en lägre lön. Och på, åt det andra hållet då är det med män som anses vara en stabil arbetskraft. De kommer att finnas där, och då får de också högre lön och har lättare att göra karriär. Så att jag tycker att det är en väldigt central fråga. Vad har det för betydelse att de flesta barnfamiljer i Sverige inte delar den här uppfattningen? Ja, men jag tror att det finns ju naturligtvis ett problem i att dels så tycker man att man vill välja själv, men å andra sidan är det ju väldigt många i Sverige som tycker att vi behöver uppnå en ökad jämställdhet. Och de här två sakerna sitter liksom ihop. Och jag tror att om man tittar på de här undersökningarna så visar det sig också att det är väldigt många i den yngre generationen som faktiskt kan tänka sig att dela på en större del av försäkringen. Men framförallt skulle jag vilja säga att politik är, vi har ett ansvar naturligtvis att lyssna. Men det behöver inte alltid betyda att, alltså Socialdemokraterna behöver inte alltid tycka samma sak som majoriteten av befolkningen. Vi kan faktiskt också leda och bilda opinioner runt frågor. Om vi anser att det här är viktigt för att uppnå jämställdhet, då har vi ett ansvar att driva det. Och jag tycker att jag hoppas verkligen att kongressen kan ta åtminstone något kliv framåt i det här. Det verkar ju då som att partistyrelsen har ju då avslagit det här förslaget på att det ska vara 50-50 och förorda den delning som är idag, nämligen två obligatoriska pappamånader. Ja, man vill inte göra någonting. Nej, man vill göra som det ser ut idag. Ja. Vilket inflytande tycker du SSU har inom socialdemokratin? Jag tror att vi har ett stor möjlighet till inflytande om vi väljer att ta ansvar. Så det är klart att när vi har rörigt och jobbigt som vi har haft under en period, då kanske vi inte heller har så stor möjlighet att påverka saker. Men när vi tar ansvar så är det klart att partiet lyssnar på vad ungdomar tycker. Och jag kan ju tycka att man kanske skulle behöva lyssna ändå mer, men jag har aldrig upplevt sen jag blev aktiv inom SSU att man inte kan påverka. Det kan man göra på olika sätt. Vilka viktiga frågor har SSU haft inverkan på de senaste åren? Ja, till exempel var det ju väldigt viktigt när partiet bestämde sig för att bli feministiskt. Det är ju en sån fråga som SSU har jobbat med väldigt mycket, och där vi låg ganska långt före. Det är också ett viktigt beslut att man bestämde sig för att lägga ner utlänningsnämnden vad gäller flyktingfrågor. Det har vi också drivit väldigt länge. Och vi är ju glada över att man nu går in i det nya systemet efter årsskiftet, därför att det kommer att bli mer rättssäkert. Men vi tror också att det finns en risk att människor fortfarande får vänta väldigt länge på besked. Och det inser ju vem som helst att det är en traumatisk situation. Man flyr ifrån någonting som kan vara krig, det kan vara tortyr, förföljelse, och man kommer hit. Och man behöver trygghet, och sen ska man sitta i Sverige då och vänta i åratal kan det vara innan man får veta om man får vara kvar eller inte. Och därför går vi in till den här kongressen och hoppas att vi kan få igenom vårt krav om att man ska få besked inom 6 månader, en beslutsgaranti. Och får man inte det ska man få stanna. Hur bedömer du möjligheterna för er att få igenom det? Ja, vi kommer att kämpa hårt för det. Jag tror att det är en viktig fråga. Vi jobbar ju väldigt mycket med flyktingamnestifrågan nu under hösten. Och det här är liksom nästa steg. Vi fick ju inte igenom det som vi ville, även om man har kommit längre framåt än vad det var tidigare. Men det här blir ju nästa steg då. Hur skapar vi en mer human flyktingpolitik? Och jag tror att jag hoppas att det finns goda chanser. Ni lyssnar på Ekots lördagsintervju som idag sänder från Socialdemokraternas partikongress i Malmö, och där ungdomsförbundets ordförande Anna Sjödin är gäst. Förra valet 2002 i riksdagsvalet så var valdeltagandet bland förstagångsväljare 70%. 8 år tidigare, 1994, var det över 80%. Varför sjunker valdeltagandet så mycket? Ja, det kan väl finnas flera orsaker till det. Dels så tror jag ju att det... Till viss del kan det handla om att man upplever att det inte spelar någon roll. Det är ju en väldigt stor skillnad. Jag har ju haft förmånen att få resa ganska mycket. Och det är klart att det är en skillnad i
Exempelvis har jag varit och jobbat i Mellanöstern under en period, och när jag träffade en grupp ungdomar där nere som inte var eller som inte var engagerade, så frågade jag dem om de var politiska, och det, alla var det. Alla tyckte att det är självklart. Hur kan man vara någonting annat i en situation som vi har i Palestina exempelvis? Och det är klart att det kanske inte upplevs på det sättet i Sverige. Det kanske inte upplevs som att det är särskilt viktigt att man lägger sin röst. Men varför skulle det sjunka så mycket då, från över 80 till 70 på 8 år, tror du? Ja, men det kan också handla om att man inte upplever att man har, alltså unga människor måste få känna, tror jag, att när man gör saker, när man vill påverka, när man vill ta ett ansvar, att det faktiskt betyder någonting. Och där kan det finnas brister. Idag skapar man exempelvis, på många håll finns det ju ungdomsfullmäktige, det finns olika forum för ungdomar att uttrycka sin åsikt. Och jag tror att ibland så är det som ett alibi på något sätt, där man sitter och tycker men ingen bryr sig. Jag blev jätteglad, nu för ett tag sedan så hade vi en fritidspolitiker, eller en politiker i Umeå som jobbar med fritidsfrågor, som hade en ungdomsgrupp som han jobbar tillsammans med. Där de här ungdomarna faktiskt uttryckte en åsikt att de här sakerna tycker vi borde göras. Och han genomförde det. Han tog till sig det och han gjorde den här förändringen som de ville ha. Och det var ju fantastiskt att se hur de här ungdomarna reagerade. Därför att det är så man får ett engagemang. Det är genom att känna att det faktiskt leder till en förändring. Så att det tror jag är det absolut mest centrala. Men sen är det ju naturligtvis upp till oss som partier att engagera människor och att skapa ett intresse. Det är ju både och. Har ungdomsförbunden någon särskild roll eller ansvar för att få upp valdeltagande till nästa val till exempel? Ja, naturligtvis. Vi har ju framförallt ett ansvar mot första gångsväljarna att finnas ute på skolor, att finnas ute på arbetsplatser där unga människor är, och diskutera om varför det är viktigt att lägga sin röst framförallt, men också vilka alternativen är. Så att det är ju vår uppgift, och vi kommer att jobba väldigt hårt med det. Vad vill ni göra åt arbetslösheten? Vi vill att man ska se att, alltså problemet är ju att när det är tufft så är det allra tuffast för de unga. Det är väldigt svårt att få in en fot på arbetsmarknaden. Och man kan gå i åratal utan att man, antingen får man prova och det är tillfälliga jobb, eller så får man inte prova alls. Och då tror jag att det är viktigt, när man exempelvis nu har ju regeringen sagt att man skapar nya jobb inom offentlig sektor, då tror jag det är viktigt att man ser att där behöver också den yngre generationen faktiskt få prova på. Och då handlar det om att prova på jobb som är riktiga jobb, där det finns trygga anställningar och det finns bra lönevillkor. Men sen tror jag också att man borde kanske lägga större ansvar på lokala och regionala aktörer. Där jag kan tycka att det finns vissa exempel som drar, som är positiva, men där universitet, näringsliv, fackföreningar, politik samverkar för att skapa arbetstillfällen. Det krävs det skattesänkningar till exempel? Nej, jag tror inte alls att det handlar om, utan det handlar om, dels behövs det naturligtvis generellt fler arbetstillfällen. Det är ju alldeles för många människor som står utanför arbetsmarknaden, men när man skapar nya arbetstillfällen, då måste man också se att man måste underlätta för de yngre att få komma in. Därför att det vi får annars är ju en generation som står och bankar på dörren och som men vill komma in. Men hur underlättar man? Är det då blir det samhälleliga insatser som ser till att man skapar? Man kan ju bestämma sig för exempelvis att en viss del av jobb inom offentlig sektor ska vara öppna för unga människor. Sänkta arbetsgivaravgifter för ungdomar? Ja, det skulle ju kunna vara ett sätt att under en kortare period skapa incitament. Framförallt för att man eldar på lite grann på det sättet. Så det kan man väl tänka sig. Det är ju ingenting som är någon långsiktig lösning, men just för att elda igång så kan jag tycka att det vore okej. Hur bedömer du möjligheterna för Socialdemokraterna att vinna valet nästa höst? Jag tror att vi har goda möjligheter, men det är ett jobb som ska göras, som har gjorts under den här mandatperioden, som måste göras framåt nu, där vi måste jobba i samma riktning och där vi måste vara tydliga med vad som faktiskt är skillnaderna i politik, därför att det är väldigt stora skillnader mellan höger och vänster, även om många människor uppfattar inte det just nu, därför att högern pratar ungefär på samma sätt som Socialdemokraterna gör. Men det är ju ett arbete som ska göras, så jag tror att det finns goda möjligheter. Men vi måste vara ute, och vi måste också, jag kan tycka att det är viktigt att de socialdemokratiska företrädarna
kanske prata mer om var vi är på väg någonstans. Alltså, vad vill vi för någonting? Vad är målsättningen? Ja, vad är målsättningen? Målsättningen eller visionen är ju för min del handlar ju om att det handlar om människors möjlighet att drömma och människors möjlighet att uppfylla sina drömmar. Det är kanske det mest centrala och det måste man koppla ihop med trygghet tror jag. Jag har upplevt en annan situation när jag var och jobbade i England exempelvis och i högerstyrda Storbritannien så levde jag i en situation där människor inte drömde därför att exempelvis när man inte hade pengar att laga sina tänder så drog man ut dem. När man ville ha tillgång till sjukvård så kanske man inte hade råd. När man lyssnar på unga människor så kan man höra på deras språk vilken klass de tillhör. Och de här människorna som jag levde tillsammans med och som jag jobbade med drömde om hur ska vi få mat på bordet i princip. Och jag tror att det väldigt mycket handlar om att skapa självförtroende. Att skapa individer som är starka, som vågar satsa, som vågar uppnå någonting därför att de känner trygghet. Och det är den stora skillnaden i politiken. Det är många som tolkar då de borgerliga partiernas framgångar nu. Den senaste TEMO-undersökningen som kom igår så har det borgerliga blocket 8,3% mer än vänsterblocket. Det är många som tolkar deras framgångar just att de på något sätt formulerar en vision om ett annat samhälle än det vi har idag. Ett mot Socialdemokraternas samhälle då. Och när jag läser Socialdemokraternas politiska riktlinjer inför den här kongressen så är det väldigt mycket som målas upp som hot från de borgerliga. Möjligheterna till välfärd, jobb och företagande i landets alla delar utmanas idag av angrepp på den kommunala utjämningen och utbyggnaden av högskola och forskning. Löntagarnas trygghet utmanas nu av krav på sämre anställningsskydd. Ni formulerar emot de borgerliga och går liksom opposition mot de borgerliga. Är det bra det för ett regeringsparti att göra det? Jag skulle säga så här. För det första så tror jag att det enda bra med högern just nu det är att de faktiskt taggar sossarna. Vi tvingas bli vassare. Vi tvingas bli tydligare. Men man ska ju vara medveten om att de skillnader som historiskt sett har funnits mellan det röda och det blå laget, de finns kvar fortfarande idag. Det handlar om hur stor del ska vi hjälpas åt tillsammans eller ska var och en få klara sig själv. Och högerns politik handlar ju om att hungriga vargar jagar bäst. Klarar det själv och skit i andra. Och jag, som jag sa, jag har upplevt det här samhället, jag har upplevt högerns samhälle och jag vill inte ha det därför att jag tror inte att det leder till att människor har möjlighet att uppfylla sina drömmar. Det finns också socialdemokrater som idag tycker att det kanske vore bra med några år opposition för ett parti att komma igen och istället för att tvingas se till att manövrera och styra och regera hela tiden. Hur ser du på ett sånt resonemang? Jag tror att det är farligt, framförallt därför att det skulle innebära om vi fick en högerregering i Sverige, det är att väldigt många människor som finns på marginalen idag skulle hamna fullständigt utanför. Högerns samhälle och högerns vision, den leder till att det kommer att finnas en grupp som hamnar utanför. Och jag tycker inte att det är ett rimligt resonemang. Jag upplever partiet som, nu är vi på gång liksom. Nu vill vi framåt och nu vill vi bedriva en valrörelse och det känns väldigt bra. Så att jag tror att vi har goda möjligheter att fortsätta och jag hoppas att vi kan få göra det. Du är inte bara politiker, du har också spelat rugby i landslaget. Vilka har haft någon nytta av det, politiken? Jag tror att det kan ha varit bra på olika sätt. Det handlar ju om rugby är en rätt tuff sport och framförallt ett lagarbete. Så att det, för min del är det nog en träning i mental inställning. Antingen vågar man eller så inte. Och jag vet ju att när man inte vågar i rugby då får man sen jävla smäll. Så att det kan jag ta med mig det in i politiken. Vad var du bäst på, anfall eller försvar? Jag var nog ganska bra på, jag var nog ganska offensiv. Och se hur det går i valrörelsen här och sen i kongressen nu. Hoppas det går bra. Okej, tack så mycket Anna Sjödin, ordförande i Socialdemokratiska ungdomsförbundet för att du var med i Ekots lördagsintervju. Tack så mycket. Och det var Pontus Mattsson som intervjuade. Och Ekots lördagsintervju kan vi också höra ikväll efter 19-nyheterna. Allt fler stockholmare blir vräkta från sina lägenheter.
Inte för att de inte har betalat hyran, utan nu räcker det med att vara obekväm och att inte riktigt passa in. Lyssna till dokumentären Förvaltningsbesvär efter 14 nyheterna.